Ja, nyhetsklippet här 9 augusti. Fy fan vad nöjd jag är. Synd att jag inte kan zooma in. Då ser ni att jag bara sitter och skrattar lite grann. Jörgen Westholm, 8, Kilans Joefi som länsar undan sista biten. En imponerande uppvisning utav Jörgen Westholm, 8, Kilans Joefi. Riktigt skön seger. Jag fick ju förtroendet att få in den här topphästen i träningen. Jag strular på lite. Eller strular på rätt så hyggligt mycket om man säger så. Så att, ja, men nu fick vi åka upp till Östersund här. Jag ville dit och visa upp mig för att eventuellt kunna få chansen att vara med i Sto-EM som kommer nu på onsdag på Valla. Och vann på nytt barnrekord. Slog det med 5/10. Riktigt bra stil. Nej, det var en seger som värmde på, det kan jag säga. Skönt. Annat. Så drog vi till Rättvik på lördagen, krångel var 3, det var inte som bäst, var lite öm i fötterna och var lite rullig. Fixade till fötterna på han där, så att han laddade vi om på. Sen var Lass Legend 2, nyförvärvet där, som gick en okej spurt på Romme i måndags. Och sen var, kan ha riktigt fin E3-uttagning där, fick ju ett tufft lopp, gick 12-4 som 2. Och nu är det på 5 i finalen som är nästa lördag på Örebro, 800 000 till vinnaren. Spännande lopp, hästen bara utvecklas hela tiden, riktigt bra. Sen var ju Ante Dana ruskigt bra på Valla som 2 i onsdags. Det var lite värryckigt kört, vad heter det, så att, ja, men bra var han. Och sen var Armani iväg och vann dagens dubbel igår i Örebro, så att, ja, många ägare sprätter runt i vinnarcirkeln har jag hört ryktas om, så, ja, eller ta med skyddshjälmen lite nu när man sitter så här. Ja. Sen har det givetvis varit några dåliga prestationer den här veckan också. Jag är inte helt nöjd med stallformen, men när man sitter och tittar på de här bilderna så är man ju riktigt, riktigt nöjd, va? Att det är många som går bra också. Så att, men vi jobbar på att vi ska förbättra oss så att det blir 100% prestationer. Det som kommer är på gång här och det är Valla ikväll. Fernlund och Gunnarsson kör amatörloppet. Jag laddade kuskar där, så det kanske är tvillingspel på de där grabbarna ikväll. De verkar taggade. Sen imorgon startar Ukino i Les Sables de Lomme. Söndag sponsor går ut på en gräsbana. Måndag drar vi till Karlstad med några stycken. Tisdag Gävle. Valla onsdag har vi flera hästar på gång. Bland annat Chilavsio i EM där. Riktigt fina race. Gävle är på tisdagen, det såg jag. Och Bergsåker är torsdag. Så ja, det rör på sig hela tiden hos Team Westholm och... Och regn här i veckan också, vilket vi är jäkligt nöjda med. Det är bra för växtligheten och varit dammigt och så där. Så att, ja, bra för alla. Ja, kväll ska jag ut och mitt sedvanliga kräftfiske. Jag är ute i Dalaskogarna i natten och kryper runt där bland stenarna. Så att det är sånt som jag trivs med, lite tokig är man. Men kul ska jag ha ikväll i alla fall. Veckans plus är givetvis Solvallas startlistor till nästa onsdag. Då måste alla komma och ta sig till Valla. Vilken höjda kväll det kan bli på onsdag. Givetvis hoppas vi det blir det för Team Westholm också. Men på alla som är på plats här. Solvalla bäst på plats. Den slogan, den duger i alla fall nästa onsdag. Det kan jag säga. Så vi syns där och så får ni ha det så bra. Och så jobbar vi vidare för 100% toppplaceringar. Givetvis hos Team Westholm så siktar vi på det. Kom ihåg då villaktionen om ni vill hänga med. Om ni ska boka biljett så kan ni rygga mig. Ha det bra. Tjing.